Ja, hörni, det kommer nog inträffa det här att vi hittar bra melodier och har en annan text. Men jag tycker det är så roligt att få spela och sjunga tillsammans. Vi har ju haft den här traditionen att vi har lördagskvällen med väldigt mycket sång och musik. Och vi var på torget idag. Det var så att det regnade lite grann innan. Och så bestämde vi att vi inte skulle ta ut alla instrument och högtalare och alltihop det där. Men så åkte Ingmar och jag till torget och sa vi åker dit och ser om det kommer några. Och så kom Folke med sin gitarr. Och så hade vi ett väldigt trevligt möte utan högtalare och förstärkning. Och kom nära människor. Och Folke han lovade att det skulle komma 10 dragspelare. Ja. Och vi nådde inte riktigt fram. Har ni hört det? Hur många är vi? Det är 9 dragspel här. Ja, det sitter nog någon här nere. Några mycket bara spela. Här kommer nummer 10. Ja. Hörrni. Och så slår han 4 gitarrer. Och det tror jag vi har uppnått. Det har vi gjort. Ja. Ingemar, vad trevligt hörru. Det var 25 år sedan sist. Oj då. Hörrni, han måste få en applåd så han känner att han blir lite varm i kläder efter 25 års uppehåll. Nu Ingemar, kan du få ta en liten stund då? Du får sjunga själv och vill du ha komp så får du. Och du får det nästan utav sig själv tror jag. Ja, det känns som man är hemma igen. Mamma hade ett alldeles rött litet dragspel. Hörrni, jag jobbade i Västerbotten i Skellefteå som pastor. Då ringde självaste kommunchefen en dag. Och han sa att jag har noterat att de kör psalmtoppen lite runt omkring i vårt land. Och vi pratade om det på fikarasten idag. Och vi tycker här på kommunkontoret att vi skulle ha en riktig psalmtopp i våran stad. Och vi har hört att pingstpastorn trakterar piano och sjunger och spelar. Sagt och gjort. Jag fick allt tänkbart stöd. Massor med uppbackning. Och så hade vi plötsligt ett stort lastbilsflak mitt på största torget. Och musiker och sångare från alla sammanhang som var med. Och kan ni tänka att torget blev svarta folk? Inte bara pensionärer. Mycket tonåringar. Alla tänkbara grupper av människor. Och så sjöng vi och röstade fram. Och den sång vi har sjungit nu, den har ju rötterna i Västerbotten. Var jag går i skogar, berg och dalar. Oj vad den tog tag i människor. Vi har flera tusen som sjöng. Och den kom klar 2. Kan ni gissa vem som vann? Den som vinner överallt nästan. Skriven av en liten prästdotter i Fröderyd i Småland. Vad kan flickan heta? Sveriges svar på Fanny Crosby. Vad heter hon? Ja. Och vad heter sången? Låt en dag. Nej. Låt en dag, ett ögonblick i sänder. Vilken röst var den som kommer på? Ska vi ta det du? Låt en dag. Han som är värd.
Thank you.